Hitta din egen stil. Maud Adams, Lill Infors och många andra lär ut sina bästa knep i den vuxna kvinnans stilguide. Vet du var på kroppen du ska ha mönstrade kläder? Läs allt i succétidningen Tara. Finns ute nu. Hormonförändringar i samband med mensen kan göra dig mer känslig för beröring. Därför ger nya Always Ultra dig nu ett bekvämare skydd än någonsin. Den har ett helt nytt ytskikt med behaglig bomullskänsla och 50% snabbare uppsugningsförmåga för ett bättre skydd än någon annan binda. Det är klart, andra saker kan fortfarande göra dig känslig. Always. Talar din kropps språk. Nu, äntligen, har vi fått in Battistini-kostymer i storlekar till studenten. Direkt till alla män. Tjena Magnus! Micke Strömbäck från gamla klassen. Fan vilken kul grej det här med klassfesten, va? Tyvärr så kommer inte jag att kunna gå på den där klassfesten överhuvudtaget. Jaha, och inte ses innan. Och gråta. Nej, eller? Precis. Du, jag har lite dåliga batterier här så att... Men du, man kanske kan ses någon annan gång. Och ta en... Du, nu piper ut av helvete så jag tror nog att det kommer... Gud vad dåligt. Nej, men det där gick han väl på. Klassfesten, ny film av Måns Herngren och Hannes Holm. Biopremiär onsdag 27 februari. To be sure, you have to be faithful. I suppose I just like change. There's always something out there to catch my eye. I just get seduced by the novelty. If you stop using Head & Shoulders and start using cosmetic shampoos that don't work on your scalp, your dandruff will come back. But stay faithful to Head & Shoulders and you'll be 100% flake-free forever. And your hair stays irresistible. I'm committed. It's too good to give up. So stay faithful. Head & Shoulders. Det lönar sig att vara trogen. Se här. Det fantastiska skyddet från Always. Komprimerat till en liten storlek med en rundad topp. Gissa varför? För en mer bekväm införing. Nya Always tampong. När den största av sagor blir musik låter det så här. Sagan om ringen. Skimrande musik med rötter långt tillbaka i historien. Samt två nya låtar med Enya. Låt dig svepas med av den magiska musiken till en magisk film. Sagan om ringen. Sådär, varsågod. Två spötta filé. Tack. Förresten, har du hört att Riksbanken tänker sänka reporäntan? Ulf? Ja? Det är bra att du tar det här på allvar, men vi är fortfarande en matvarubutik, eller hur? Jo. Ja, då får vi på ICA tacka för idag och be samtliga kunder att bege sig mot utgången. Och så dagens marknadsnoteringar. På Stockholmsbörsen har SAX-index... Vad håller du på med? Klockan är 3, vi måste stänga nu. Och så dagens marknadsnoteringar. På Stockholmsbörsen... Nej, lyssna nu. Vi har öppet precis som vanligt. Och era arbetsuppgifter är fortfarande att plocka upp varor och sköta kassan. Ja, fast där... Nej. Välkommen till Jysk som är en av Sveriges största gardinbutiker. Nu kommer årets gardinkatalog med helt fantastiska priser. Se här! Autrium per meter 148 kronor. Nankai 29,50. Semilla 69,50. Amalie 99,50. Även färdigsydda gardiner, bara att hänga upp. Stout Voile färdigsydd 200 kronor. Falun färdigsydd 298 kronor. Smilla till dörr 75 kronor. Och det finns massor av andra fantastiska erbjudanden. Till exempel polyestermetervaror, halva priset. Per meter nu 50 kronor. Håll utkik efter posten. Nu kommer den nya gardinkatalogen. På återseende hos Jysk. Alltid bra erbjudanden. Go! La, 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 la. You got the power to know you're indestructible. Always believing that you are. It takes so little to feel good. All days, welcome to Panties Paradise. John? Can you hear me, John? John? Hello? John, what are you doing? Look, I know you can hear me.
John? Hello? Come on, John, it's my turn to drive. Hello? A lot of what Shakespeare wrote is good. Some is even great, but some is crap. Let 100 years pass, and we all think that every word is genius. It's arrogant. You want to be arrogant snobs? Move to England. They love Shakespeare there. It's a nation full of arrogant, sex-depraved perverts. Boston Public, måndag klockan 9 i TV4. Numera är det i princip omöjligt att få en hyreslägenhet i någon av våra storstäder om man inte är beredd att betala stora summor svart. Men vad är lösningen? Ska vi legalisera handeln med hyresrätter eller skulle det bara gynna dem med mycket pengar? Gör din röst hörd på tv4.se och glöm inte att titta på Diskus tisdag 22.30. 1970-tal och amerikansk medelklass. Technically, it's not what you're thinking, Elena. What I'm thinking. Och relationer som fryser till is. I have a husband. I don't particularly feel the need for another. The men put their car keys in a bowl. And at the end of the evening, the women line up and fish them out. And the others they've got, they go home with. Kevin Kline. Tobey Maguire. Katie Holmes. Elijah Wood. Och Sigourney Weaver. I Ang Lee's Ice Storm. Lördag 9:30 i Bio 4. Förutom Ice Storm så bjuds vi nästa helg på familjekomedin Djungel till djungel och Trillen under kniven. Men nu är det seriestart för en brittisk miniserie. Familjehemligheter, lögner och kärlek handlar om i kärlekens ankare. Programmet presenteras av Always Tampong.